Hej! Idag, vet ni vad, så är jag här med några julklappstips. Yay! Tro eller ej. Det kanske känns bara, men gud, julen. Det är ju ganska långt kvar. Men nej, snart är det juleafton. Och jag rekommenderar att ifall ni... Men alltså, jag känner bara, det blir lika bra att börja köpa klappar redan nu. För annars, jag brukar vara så här, man är ute i sista jävla sekunden. Så måste man panikshoppa och så blir det något dåligt. Och så bara ska man slösa alla pengar på en gång. Och det blir inte bra. Så, jag rekommenderar. Oj. Så jag rekommenderar, start shopping right now. Så blir det enklare för alla i slutändan. Och den här videon gör jag i samarbete med jfr.se. Så jag ska visa lite tips jag har från deras sida. Och jag kommer länka allt jag visar nere här i boxen. Och det bästa är att ifall när ni shoppar då, bara, shoppa julklapp till mormor, hon ska få en ny läppstift. Ja, men då i kassan skriver ni Sandra 10, då får ni 10% rabatt på rubbet. Så ja! Vi kör igång. Och ser ni förresten, jag är lite julfin idag. Red. Ja. Okej, vi kör igång. Först ut så har jag en ögonskuggspalett. För det är väl typ, ja, men bland de bästa klapparna man kan få, tyckte jag. Jag köpte bland annat, förra året så köpte jag en ögonskuggspalett till min syrra och hon köpte en till mig. För det blir man alltid glad av. Så det kan inte bli fel. Eller jo, man kör ful palett, men oftast blir det jävligt bra. Och den här gången har jag en från BH Cosmetics. Och jag har varit så jävligt, alltså sen jag började min makeup-karriär, eller alltså sen jag började intressera mig av smink, så har jag varit så taggad, alltså vilja prova något från BH Cosmetics. För jag kommer ihåg, jag såg Carly Bible. Hon hade det någon gång och jag bara, åh gud, jag vill ha. Ja, men nu ska jag visa den här. Så här ser den ut. Och snygg design. Ja, det gör ju jävligt mycket. Svart och vit med guld. Det är som livets kulörer. Och då ska vi öppna den, ska vi se. Först och främst, en jävligt stor spegel. Perfekt när man bara, oj! Typ på julafton. Har man tråkigt på kvällen, då kan man redan då börja kolla make-en och bara, åh, ska prova den här nya skuggan. Ja, och sen ska jag ta bort den här skyddsplasten, ska vi se. Här är de. Håll i er, säger jag bara. För hur fina är inte de här? Alltså jag är sån här baked eyeshadows. Ja, och såna älskar jag. Och alla de här, alltså det är jättemånga såna här guldkulörer. Och ja, gud så pigmenterade. Alltså det här är som, det här är tydligen... Oj, jag vet inte, det är kanske inte är så vanligt att man svartsar i handflatan. Men där ser ni hur det bara guldskimrar till och man bara... Sådär, här kanske ni ser lite bättre. Här har jag swatchat några av dem. Ja, jag älskar dem. Jag tycker att, och alla är snygga i guldiga skuggor. Det kan som inte bli fel. Det har jag lärt mig av Kylie Jenner, my BFF. Nej, men ibland, jag brukar ganska ofta kolla på hennes makeup och hon brukar ganska ofta ha en guld. Och jag bara, åh gud, så fin du är, Kylie. Så det är första tipset. För att göra en människa glad på julen. Ögonskuggspalett. Yes. Så, vi går vidare. Då har jag här en liten juleklapp. Det är extra kul om man får typ en sån här fin inslagning. Bara, oh yeah, yeah, wow, wow. Så vi öppnar och ser vad vi kan hitta här i. Först och främst har jag en klocka. Och den ser ut... Gud. Så här. Hur fin. Och jag har önskat mig, typ, alltså... Jag själv har önskat mig en guldklocka typ så här varje jävla jul. I vad är jag nu? Jag är 22 år. Så 22 jular har jag bara, åh, klocka. Men jag har inte fått någon. Så jag vet att det är nog många
andra där ute i världen som vill ha en klocka. Så det tycker jag, det är en skitbra julklapp att ge. Och den här, ja, den är bara guld, stilren as hell. Jag älskar att det är bara en helt stilren urtavla. Det är ett smalt band. Och den här, alltså det passar ju till typ allt. Eller hur? Så det var den. Ja. Sen har jag den här. Och det här är så bra. Det här ska man ge till sin bästis. Ja. Oj. Och så kom det såna här, oj shit alltså. Söta JFR-påsar. Det öppnar man. Ja. Ska vi se. Och här i har jag då en nyckelring. Och nyckelring, alltså visst är det skitkul. Jag har tänkt länge bara, åh jag vill ha en ny nyckelring. För seriöst, alltså jag kan visa min nyckelring faktiskt. Okej, kolla. Här är min nuvarande. Okej, det har till och med farit bort. Så här ser den ut. Man var åh, stylish fashion girl. Nej, och ännu värre var det till och med faktiskt innan. För då var det en liten lapp här och så stod det bara, Sandra. Alltså som en liten jävla skitunges barn. Bara, alltså med en bläckpenna typ så här, som mamma skriver. Så jag typ, ja, man kom hem bara, och man har en snygg kille, kanske vi ska vara på en dejt. Så bara tar man upp den här och bara. Ja. Nej, men seriöst. Så ska jag visa dem nu då? Nu är det dags. Och som sagt, det här kan man då ge till kompisen. Och där är två så jättesöta guldnyckelringar. Och så står det, best bitches! Yay! Så den här ska jag ge till Emmy sen. En ska jag ha på min nyckel och så har hon en på sin. Och så bara, åh, Emmy sen, best bitches! Gulligt där. Så det är ju en perfekt julklapp att ge till Emmy sen, höll jag på att säga. Men ni kan ge det till någon annan. Ni har ju säkert också en Emmy i ert liv. Så då ger ni den till era Emmys, eller vad hon nu heter, eran kompis. Ja. Så det var dem som till kompisen kan man ge. Eller man kanske är best bitch med sin mormor. Då kan man bara, mormor, yeah bitch, så ger man sin mormor. Och sen här är en till då. som man då kan ge till någon. Ett halsband. Med tags på. Och det här, då kan man skriva, alltså när ni shoppar de här, då kan man då välja själv var det ska stå. Och jag har här. Här står det då Sandris och Emmys. Så då kan man ha det här och så vet man bara, ja, men det tänker vi alltid på varandra. Man kan ha med det här. Ifall någon av oss skulle dö alkoholförgiftning eller liknande. Då har man med sig det här i graven. Och man vet att det blir bra. Vi ses på andra sidan. Nej men man kanske har en kille. Jag tänkte först att skriva Sandris. Och så skulle det stå på den andra Oliver från Paradise Hotel. Men det var för långt. Så då tog jag Emmys istället. Men annars perfekta klappen. Och här kan man också göra ju bara Sandra och mormor. Eller om ni kanske har lyckan att ha en kille. Skriver en kille. Eller jag kunde skriva typ Sandra Theo. Då kan man ge sitt djur ett djurklapp. En klapp. Man kan ge sin djur en klapp. Det brukar vi göra. Fast han brukar mer få honom mer ätbart. Jag vet inte. Han gillar inte. Han är inte så mycket för smycken. Han gillar mer att äta mat och så. Men det var det. Vi går vidare igen. Och här har jag då det perfekta sättet. Och jag älskar det här märket. Jag kan tänka mig att det finns väl ingen på jorden som inte gillar det här märket. Vad det nu heter. I love. Och det här är som första så här julklapps edition. Och man kan även ha den som väska på krogen. Man bara, hej. Vill du gå hem och duscha? Nej, men det här är ju som perfekt att ge till vem som helst. Man kan ge det till mamman, pappan, barnet, kusinen, mormor. Whoever. Och det, vi kan ju öppna upp den här hela helheten. Men alltså visst är det så fint, bara det här paketet. Bara, ooh, so cute. Så, vi öppnar upp, ska vi se. Man får först och främst en tusseluska. Och gud, jag känner redan nu att det här luktar himmel på jorden. Och den här ska man ju ha, typ man duschar, bara, åh. Jag använder inte sån här så ofta, för jag har ingen sån här, men det kanske är dags att börja.
Man känns som ändå extra lyxig. Jag kan tänka mig att alla Hollywood-fruarna, de har såna här. Och de bara, åh. Eller hur? Sen är det då en ginormous duschtvål. Raspberry och blackberry är det här. Och se, jag älskar bara att förpackningen är fin. Det, då vet man, då är det en bra julklapp att ge bort. För då kan man se, då öppnar det på julen och bara, åh, så fin förpackning, Sandra. Jag bara, ja då, mormor. Och nu kommer det lukta så gott. För jag älskar den här lukten. Och alltså, jag brukar när det står raspberry, det är väl hallon, och blackberry, svartvinbär, eller? Ja, men då tänker man ändå bara, jaha, ja men det. Ja, men alltså det luktar gudarnas gud. Ja, det går inte att beskriva, alltså jag önskar jag hade en parfym som var så här, för det är drömmen. Och sen då även en lotion. Och det är ju verkligen på vintern man behöver lotion. För då är man ju torr som ett sandpapper typ, i alla fall jag. Och jag vet inte, kanske många andra som har det problemet. Men då är det ju helt perfekt att ha en lotion i den här lukten. För det här är min favoritlukt på det här märket. Men de har ju även andra, vad heter det, lukter, smaker. Och alla är skitgoda, men det här är min favorit. Sen har jag en plansch. Tavelplansch. Och de har jättemånga olika prints, men jag valde the diamond because I am a fucking diamond. Nej, jag skojar bara. Nej, men jag tyckte den var fin och snart ska jag flytta till ett eget boende och då vill jag ha den här som tavla helt enkelt. Så det här var en julklapp till mig, men man kan ju även ge, alltså det fanns här jättemånga andra olika prints som passar jättebra att ge till sina föräldrar. Typ så här bara, ja men daughter någonting. Jag kommer inte ihåg exakt vad det stod, men ni får gå in och kolla. Men jättemånga olika print, och sån här är alltid bra att ge bort i julen. Gör man en print. För det känns som att alla blir glada över det, eller alla har något att göra med den, liksom sätta ut den på väggen. Så, ja. Alla vet hur man hanterar en plansch. Så det är som också en bra julklapp, tycker jag. Sen har vi den sista lilla tipset. Hallå där. Då ska jag se. Ja, sista grejen är såklart ett läppstift. För, ja men, på en dålig dag, ja det finns ett quote som är så att on a bad day, there's always lipstick. Och hur sant det inte är, jag kan ju ändå känna bara, åh idag är värsta dagen i mitt liv. Ja men, ta på lite läppstift, då blir det i alla fall, ja men 17% bättre på dagen tycker jag. Ungefär där någonstans. Och, ja men seriöst, vem, alla vill väl ha ett läppstift? Eller jag vet inte, jag känner så många killar som gillar det. Men det är ju perfekt att ge till en brud oavsett ålder. Och det här är från Barry M. Och det var bara en söt liten förpackning, shiny and beautiful. Och så här ser färgen ut, och vi ser den perfekt ut om jag får säga mitt. Ska vi se om vi har kvar något mer svårt ställe här. Den gled på som en dröm. Jag känner så mycket lukt nu, för jag har typ raspberry 2 i näsan. Men så där ser den ut. Och jag älskar... Jag älskar såna här färger. Ska se, jag tror jag kan ta på det här ovanpå det jag har. Jag försöker ta bort lite. Åh gud, ja det gled på som en dröm. Men gud vad mjukt det var, jag har aldrig haft det så här mjukt läppstift. Ja, och det är bästa, eller ja det är inte heller, det är också så här cruelty free och ni vet sånt där. Så när man ger bort det här kan man säga bara, här får du ett läppstift. Och vet du vad, inget djur kommer till skada. Yay. Så, ja, det var mina tips från JFR. Så hoppas ni fick lite inspo nu inför julen. För det hoppas jag. Nej, men som sagt, jag kommer länka till allt det här.
här nere. Men sen finns det 1000 andra julklappsgrejer på sidan. De har som en kategori där det står bara julklappstips. Så jag gick in där och bara, smart idé. Jag gör så typ på alla sidor att jag kollar på julklappstips. För där får man faktiskt jättebra tips oftast. Sagt Sandra 10 om ni vill ha rabatt. Och det är klart man vill, eller hur? Men ja, det var allt jag hade att visa idag. Så hoppas ni tyckte det var kul och givande och att ni har lärt er något nytt. Och att ni kan känna att, ja men, det här var bra. Det var härligt och nyttigt och så. Okej, nu ska jag gå. Jag har inget mer att säga till er. Men vi ses någon gång här i framtiden. Så shoppa på, ha det bra och ta det lugnt. På fest och även annars i vardagen. Ja, men det var allt. Hej då!